Och till sist ska vi då avslöja vem som får Lukas Bonniers stora journalistpris. Och då ber jag Thomas Ramberg komma upp på scen tillsammans med Jonas Bonnier. Jag vet ju vad det är i det här kuvertet. Ett avslöjande om vem som ska få Lukas Bonniers pris. Vinnare av Lukas Bonniers stora journalistpris år 2013. Motiveringen först i det här fallet. För att han med engagemang, kunskap och en särskild musikalitet får oss alla att känna och förstå vad som händer på planen. Lasse Granqvist! Grattis. Tack. Och du, jag behöver faktiskt inte fråga dig hur det känns, för att det kommer vi få höra nu. För som vanligt så är det Stefan Mehr som levererar den festliga överraskningen. Ja, Lasse. Lasse Granqvist. Ja. Hej du, det här är Stefan Mehr på Bonniers och stora journalistpriset. Ja, tjena nu. Tjena. Jag har en liten märklig fråga här, men det är så att Jonas Bonnier, han slutar ju och dessutom fyller han 50 år. Oj, det är en kombination det också. Ja, ja, då tänkte vi skoja lite med honom. Det är så att han tror ju att han är väldigt, väldigt bra i tennis, och det vet ju alla att han inte är. Så vi tänkte göra en liten film med honom, och Karsten Almqvist och ett TV4-team tänkte filma honom när jag sopar banan med honom och några andra. Då skulle vi så gärna vilja att du refererade det där. Ja, ja. Skulle du kunna tänka dig att göra det? Men visst kan jag göra det, absolut. Skulle du kunna tänka dig göra det? Ja, ja, absolut. Nu är ju inte jag den största tennisreferenten, det är väl Mats Ramberg, men jag kan rycka in i hans ställe. Men du är ju jäkligt duktig på att förklara vad som händer på plan, och så har du alltid sånt engagemang. Ja, och så kanske det inte blir någon snabba till bolldueller här, med tanke på att du kanske inte får tillbaka bollen, det är väl det som är grejen. Det är precis det som är grejen. Men det finns ingen budget på det här, va? Nej, det kan inte ta så lång tid att svänga ihop det där, va? Så jag skulle gärna bjuda dig på Stora Journalistprisets middag också. Vilket datum var det? Den 21 november. Jag tackar för inbjudan, men jag tror dessvärre att den är... Jag tror att jag jobbar då, men... Men då kanske jag kan snacka med så att du får ledigt där. Om jag lägger in någonting i vågskålen, till exempel, vad skulle det vara? Att du får Lukas Bonniers Stora Journalistpris. Ja, då vore det ju märkligt att utebli, hörru. Ja, visst vore det. Men du, då kanske du kommer, för sanningen är att du har fått det. Va? Jag sa att sanningen är att du faktiskt har fått det. Va? Det är sant. Nej. Vad fan är du säker på? Nej, men det är ju inte möjligt. Du är pristagare utav Lukas Bonniers stora journalistpris. Nej, men herregud, det är det största man kan... Va? Nej, men du får inte säga så här. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har ingen... Nej. Nej, men herregud. Men kära människa, jag har väl aldrig någonsin varit... Men gud, är det sant? Ja, det är sant. Ja, men det är ju så omåttligt stort och... Är det...
Men menar du att den här utomordentliga tennisidén uteblir? Ja, det menar jag dessvärre. Ja, var var du när du tog emot det där samtalet? Jag satt på ett flyg på väg till Zürich. Och när Stefan ringde första gången stod vi, du vet, man får inte riktigt båda, de har stängt hur man står i den där gången. Och det är väldigt många människor i närheten. Uh-huh. Så jag var tvungen att be att få ringa upp 5 minuter senare när jag väl satt på min plats. I flygplanet, ja. Uh-huh. Så jag satt ju med en del folk runt omkring där. Så att uh-huh. Det var ju väldigt märkligt eftersom Stefan var minst sagt tydlig med att det här var väldigt hemligt. Ja. Så jag blev väldigt överraskad att jag blev gratulerad innan det ropades ut av Silla Bänke här. Jag vet inte om hon är synsk möjligen. Men vad sa du då till dem runt omkring? Jag sa att jag hade vunnit på postkortlotteriet. Och sen bytte jag hela tiden samtalsämne och till sist så blev liksom resans ändamål kanske det som ändå var i fokus någonstans. Okej. Ja, man hör ju här att du är en känslomänniska. Ja, jag tycker också att jag, det är ju en bomb att få ett sånt samtal. För mig fullständigt omöjligt att få ihop att jag skulle figurera i sällskapet här inne. Men det är så kolossalt hedrande på något sätt. Så att nu har jag tänkt länge på hur stort det är. Och det blir liksom bara större någonstans. Så att det finns inte så mycket mer att lägga till än att vara omåttligt glad, tacksam och stolt. Och jag vill säga det också att det är, för min del nu är det radio och tv. Mm. Jag gjorde 12 år bara med radio, 13 år radio och tv. Och nu är jag mitt första år med bara tv. Ja. Men att stå här utan att känna glädjen över att ha jobbat med starka profiler på radiosporten är omöjligt. Lars-Gunnar Jansson i hockey och Ralf Edström i fotboll, det är verkligen värt att dela med dem. Nu är de heller inte här, men de är inte det av samma skäl som Uppdrag granskning redaktionen, tror jag. Okej. Nej, men jag tänkte det här med känslor. För journalister ska ju i allmänhet kanske inte visa så jättemycket känslor. Det kan ju till och med påverka trovärdigheten. Men du spelar ut hela registret. Varför gör du det? Ja, jag är sån. Och jag har väl haft chefer som har valt att tycka att det är ett bra sätt att spegla idrott på. Jag är ju sportjournalist. Jag har aldrig lämnat den delen. Även om en eller annan här inne möjligtvis snabbt letar fram Anders Björkmans tv-krönika från 1997 när jag gjorde 22 episoder åt SVT av något som heter Massor av sport. Det var alltså en frågetävling. Det var kolossalt dåligt. Det kallades för Bulgarien TV och mycket annat. Men förutom det har jag blivit kvar i sporten hela tiden. Jag har haft folk som... Och någonstans känner det som att idrott engagerar. Det är utlämnande i någon mening också. Det är vinst eller förlust. Och det känner vi väl kanske inte minst nu då, efter att Sverige missade fotbolls-VM här. Då. Vi hade ju i den strålande poddteatern här också Zlatan och Ronaldo nämnda. Men du har som sagt många sportjournalister går ju vidare och blir programledare för underhållningsprogram och så. Men du har ändå varit sporten trogen. Varför då? Ja, de cheferna har väl också omdöme som sitter på underhållningen antar jag. Nej, men jag känner att idrott är... Jag brinner för att hålla på med det. Och det är en kolossal... Det är löjligt bra att få åka världen runt och följa svensk ishockey och svensk fotboll som jag i grund och botten gör. Mm. Och i min vardag på Simor innehåller de högsta ligorna i Sverige för hockey och fotboll. Och det är, jag stormtrivs med det. Men jag tassade ändå in här och kände att det var ett ganska trevligt gäng det här också. Mm. Du är ju ändå i fint sällskap. Lennart Hyland fick Stora journalistpriset då i radio- och tv-klassen 78. Har han betytt något för dig? Jag var ju för sen inför Lennart Hyland. Han var ju vid livet då, men alltså de största förebilderna jag haft är framförallt Lasse Kink, Tommy Engstrand, Thomas Simpson om vi pratar radiosport. Arne Hegerfors var helt avgörande för att jag skulle våga göra bara tv. Och han har gett mig... Alltså jag har en väldigt respekt för TV:s genomslagskraft på det sättet att man blir ju mer känd till flera på det sättet, och jag hade väldigt svårt med det. Då sa Arne till mig vid något tillfälle, vi åkte alltid ihop på bilresor när vi gjort matcher ihop på Västra Sverige, jag hade 5 timmar i bil hem från Göteborg och Halmstad, vad det var. Han sa det att om du tycker det är jobbigt att bli igenkänd har du valt fel bransch. Och det kände jag betydde en del. Och sen har han gett mig så otroligt mycket tips om hur man ska agera när man ska referera sport bra i tv. Ja, så det gjorde att jag vågade. Vilket är det bästa tipset? Jag lyssnar kanske inte på allt, för jag behåller lite engagemanget. Var lite lugnare kanske var ett av tips. Okej. Vilken är då den största journalistiska utmaningen när du refererar matcher? Du ska säga som det. Du ska inte vara rädd för att möta folk när du har vågat vara snabb i din bedömning. Alltså den största utmaningen är att det går väldigt fort, det händer här och nu. Och det förväntas att du ska säga varför det är som det är. Och då får man ta reaktionerna efteråt. Efter matchen mellan Sverige och Portugal som jag jobbade med TV4 här nu senast, så fick jag 2 huvudspår av reaktioner efteråt. Den ena sa,
den här nationalismen som flödar från dig som kommentator i TV4 är pinsam. Och den andra var, hur kan du som svensk sitta och hylla Cristiano Ronaldo så mycket? Mm. Och det får man då ställa mot varandra någonstans. De har gjort ett bra jobb när man retar upp båda lägena. Så där brukar jag också tänka att det ska vara lite ilska på båda kanter. Ja. Men om man tittar på YouTube då, så kan man ju se flera topplistor med vad folk då har, tycker är dina absolut bästa referat. Om du själv ska välja ut, hur ser din topplista ut? Vilket är det bästa? Alltså, anledningen till att jag står här nu är ju den kolossala framgången som svensk idrott engagerar många av oss här inne. Och öppet och hjärtligt och ofta. Men det är klart att de stora svenska framgångarna blir speciella. Du har 1994 när Sverige gick till en VM-semifinal. Semifinal i ett världsmästerskap i fotboll. Ravelli straffräddning på vägen fram. I straffarna i solen i San Francisco. Samma år med Peter Forsberg straff för ett olympiskt guld i Lillehammar. Tommy Salos räddning. 2006 olympisk guld. Zlatan Ibrahimovic klackmål 2004 mot Italien. Jag vet inte hur länge jag får hålla på. Är du sådär? Det var ju begränsad tid där inne. ja, men du pratar ju i och för sig väldigt fort. Eller hur? Jag hör att det är någon som inte riktigt hänger med här framme. De tyckte det var lättare med den engelska versionen som var här tidigare. Till och med det. Men hur många ord hinner du med på en minut? Jag vet inte, men jag ska säga så här. Det bildas lite myter också. Det stämmer inte det här jag läste på nätet. 118 ord på 23 sekunder. Precis. Kanske gör. Men jag blev kallad under 90-talet till en tävling mot Claes av Geijerstam, Klabbe, i att snacka fort. Och det var sån monumental utklassning till hans fördel, så de sände aldrig inslaget. Så det finns hos Petri ett inslag där Klabbe fullständigt kör över mig. Så att jag är... Men det var ju för att den här musikaliteten som stod i nomineringen, jag vet inte om, eller i motiveringen, den kanske inte stämde då. Det kanske var det jag föll på. Men har du övat mycket, undrar mig? Ja, det kanske jag har. Alltså jag satt i baksätet när vi hade landställe, bodde i Solna, hade landställe 10-12 mil. Och då på den tiden Uppsala var ju rödljus precis hela tiden. Man åkte gamla Uppsalavägen. Då var det alltid tävling mellan hur många som var röda och hur många som var gröna. Som mina föräldrar tvingades lyssna på. Jag lyckades ju försöka, alltså det blev ofta 9-1. Jag tror det var 10-11. Det blev 9-1 till rött, va? Okay. Men jag lyckades ändå skapa en viss dramatik utav det där. Om, det kan ju komma ett andra grönt exempelvis. Ja. Jag måste bara fråga dig, vi hörde ju Marsha Gessen här säga att man ska bojkotta OS i Sochi. Vad säger du om det? Det är ju en adekvat fråga såklart, och idrotten hamnar ju alltid i fokus i de där frågorna. Och för min del blir det lättare då, för jag åker ju inte dit. Nej. Jag jobbar inte med det. Däremot så har vi ett VM i hockey i Vitryssland som kommer upp med samma frågeställningar. Och idrotten blir ju pressad i vad man står någonstans. Revisionen hade ju samma sak. Mm. Och det är ju en svår sak att svara på. Och där får man ju oftast vända sig till den redaktionen man jobbar för och säga, hur ser ni på det här? Vad säger ni? Vad säger du då? Vad är ditt svar? Jag säger att det finns skäl att inte åka dit. Det finns skäl för idrotten att inte arrangeras i diktaturer eller i ställen där det finns politiska sakfrågor som man har all anledning att fördöma. Samtidigt ska det vägas mot, kan idrotten spela någon som helst påverkan? Kan det bli så att man når fram med budskap och kan påverka på längre sikt? Jag vet inte det. Det finns de som vet det mycket bättre än mig. Mm. Nu så har du alltså vunnit Lukas Bonniers stora journalistpris. Ja, de säger det. Ja, och du är den yngsta som har gjort det. Är det så också? Ja, vad säger du om det? Ja, det måste jag säga. Det är något mindre överraskande i det perspektivet än att vinna själva priset, tycker jag. Och du gör det då i mitten av karriären. Alltså, hur ska du planera din karriär nu framöver? Den där frågan är lite djupare faktiskt. Alltså, jag tror så här. Det är svårt att resa. Det är svårt att lägga all kraft, energi, engagemang och vara där 100% dygnet runt för detta för evigt. Jag tror att det finns ett bäst föredatum som är snabbare än den pensionsåldern som finns i Sverige. Framförallt snabbare än Reinfeldt som vill ha en ännu senare pensionsålder i och för sig. Men jag tror att jag kommer någonstans, jag finns ju i produktionsbolagsbranschen numera också. Någonstans kommer jag om några år växla lite grann från att vara den som refererar de här händelserna till att sitta vid sidan och påverka på något annat sätt. Fråga mig inte hur, för det vet jag inte. Och pressa mig heller inte, för Nej. Jag kommer säkerligen vilja åka i alla fall sen på sista raden. Vi ska inte pressa dig, du är vinnare. Det är mannen som talar snabbast av oss alla. Härligt. Grattis. Tack så hjärtligt.